Att hyra en lokal av oss på Wallenstam innebär inte bara att du säkrar de bästa kvadratmetrarna för din verksamhet. Det innebär också att vi tillsammans skapar möjligheter att ta ditt företagande till nästa nivå. Med strategiska lägen i Göteborg, Stockholm och Uppsala kan vi erbjuda kontor, restaurang och butikslokaler för dig som vet att rätt lokal kan göra stor skillnad. Genom stort engagemang och ett nära samarbete hjälper vi till att skapa trivsel och levande miljöer för både medarbetare, kunder och leverantörer. Det här med att verka utan att synas har aldrig varit vår grej. Vi ser snarare ett värde i att vara personliga och närvarande i relationen med våra hyresgäster. För när du vet att allting som rör avtal och lokalfrågor är under kontroll kan du ägna dig helhjärtat åt att utveckla din verksamhet. Med andra ord, vi ger dig engagemang i kvadrat. Välkommen till oss på Wallenstam.